Då drar Folk- och försvarsriskkonferens 2017 igång idag. Vad har du för förväntningar på de här dagarna? Jag har höga förväntningar på de här dagarna. Nu har vi förmånen är att under 3 intensiva dagar träffa beslutsfattare och media, opinionsbildare och diskutera våra frågor men också försvarsfrågor i ett bredare perspektiv. Och där är Försvarsmakten en väldigt naturlig spelare. Vad är de viktigaste frågorna som du vill ska belysas under de här dagarna? Vilka är de? Jag vill självklart beskriva var vi står någonstans och är 1 år in i försvarsbeslutsperioden. Det vill säga, vad har vi gjort och vad gör vi? Vad är det vi fokuserar på? Kommer inte att rygga för att prata om våra utmaningar. Och jag kommer att lägga en hel del fokus på långsiktigheten. Det vill säga, om vi ska vara relevanta även i framtiden så är det viktigt att vi redan idag gör rätt saker.